Hej och välkomna till Loose recenserar och jag gör det för din skull. Den här gången så har jag tittat på X-Men Apocalypse som är den åttonde filmen i serien. Vi har ganska stor rollista så jag radar upp några stycken bara. Vi har James McAvoy, Michael Fassbender, Jennifer Lawrence, Nicholas Hoult, Oscar Isaac och så vidare. Och regissören är Bryan Singer. Den första mutanten, Apocalypse, vaknar upp efter cirka 4000 år och han vaknar runt 1980-talet. Han har sett nu på, alltså, fått information då att världen har skapat massa krig, första andra världskriget, atombomber och grejer och tycker att världen följer falska ledare. Så hans plan är då att förgöra världen och mänskligheten så att han kan starta en ny och ha någon som ledare då. Och han är den första mutanten, han är den starkaste av dem alla. Och han har sina fyra medföljare som hjälper honom i sin plan då. Och det är upp till X-Men att samla ihop sig och försöka besegra honom då innan han förstör världen. Så X-Mens plan är att de ska rädda världen. Filmen är fylld av karaktärer. Vi har, alltså det finns så många, det är nästan för många. Men vi har Magneto, vi har Charles Xavier. Vi är intresserade av Jean Grey, Scott, vi har Havoc, vi har Angel, vi har Cyclops, vi har Quicksilver, vi har även Beast, Mystique, Nightcrawler, alltså, och Apocalypse såklart som spelas av Oscar Isaac som är filmens huvudskurk. Det finns jättemånga karaktärer och det blir nästan för många, men vissa får bra tid så i filmen och grejer, men de som verkligen står ut tycker jag det är Magneto, Charles Xavier och Quicksilver. Ja, filmen använder sig med en bra balans av praktiska effekter och CGI, i alla fall i början. Filmen startar med en öppningsscen där man får se lite bakgrundshistoria om Apocalypse. Och det är rätt nice så på sitt sätt, men det blir de första 20 minuterna känns okej. Okay, sen sjunker det i tempo, sen går det upp igen och sen går det ner, sen blir det action. Alltså, filmen har svajande tempo och mycket luckor i storyn som inte gör att man direkt dras in i handlingen eller hänger med vad som sker och grejer. Mycket saker kanske de inte borde haft med och vissa saker kanske de borde på andra sätt. Men i övrigt så är det ändå en ganska fin film så, fast det ballar ut totalt mot slutet där det är bara en ren CGI-orgy. Det blir för mycket specialeffekter för länge. Och tyvärr det blir alldeles för mycket. Det som är bra med filmen det är ljudet. Det är riktigt bra ljud. Det är pampigt och jag såg det 7.1 så det är bra tryck i ljudet. Och det hör ju en del av betyget då. Men i övrigt så foto, regi och allt sånt är helt okej. Det blir för mycket mot slutet med CGI. Och skådespelarsatserna, de är bra. James McAvoy och Michael Fassbender, de är fantastiska i sina roller. De andra karaktärerna var helt okej, men det känns att de saknar det där lilla extra. Och sagt igen, Quicksilver, han är fucking amazing. Hanteringen av Apocalypse tyckte jag kunde gjort på ett annat sätt. Man förstår att han är huvudskurk och han är jättekraftfull och grej, men sen så blir ja, det... Man dras inte med in i det hela och det finns en del brister i storyn som jag har sagt och mot slutet blir det alldeles för mycket CGI, specialeffekter och grejer till skillnad från X-Men First Class som var mycket praktiskt. Det känns mer äkta. Det här blir det mot slutet. Man ser, ibland är det jättesnyggt och ibland ser man bara det där blue screen eller green screen. Det ser man på direkten, men det blir för mycket. Mitt betyg är att jag kan faktiskt inte ge något betyg för... Det är första gången att jag inte har en åsikt om vad jag tycker om filmen. Den är inte dålig och den är inte bra. Det är någonstans mitt emellan. Jag har fortfarande inte bestämt mig vad jag tycker om filmen. Jag tror det är en sån film som man måste se en gång till. Och jag måste se den en gång till för att kunna ge en uppfattning. Jag tror det är precis som The Wolverine. Första gången jag såg den tyckte den var skitdålig. Men ju mer jag ser den, ju mer växer den på mig. Även om den ballar ut mot slutet. Samma sak här. Det jag tycker om med den här filmen då, det är en viss scen i skogen med Magneto. Jag ska inte säga någonting mer, men det där var riktigt bra gjort. Och varje gång Quicksilver är med i scen. För jag trodde inte att de kunde överträffa sig själva från slow motion-scenen i Days of Future Past. Men här tar de det alltså ett steg mycket längre och gör det mycket bättre. Och det är så jäkla häftigt att se. För när Quicksilver är med, han äger alltså varje scen. Och det är så jävla snyggt när han är med, när han kör sin grej.
Och det är väl de bra grejerna jag kan säga om filmen. Resten var här. Så mitt betyg till X-Men Apocalypse än så länge är ett helt okej. Okay. Jag har inte bestämt mig för vad jag ska ge för betyg. Så ni själva får gå och se filmen och avgöra själva den här gången. Tills nästa gång. Hej då! Love, tacha, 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 puff, puff, puff.